So. So. Ciao. Vi kan väl fortsätta riktningen vi går, eller går upp på just nu. Eller vad tror du? Vi kom härifrån gjorde vi. Och så vägen är ju ditåt. Jag tror de andra övergivna måste vara här någonstans, tror jag. Nej, inte härifrån. Vad du säger något. Gör en snygg pose. Jag sa, gör en snygg pose. Du bara, hä? Där. Med mycket finess kanske? Jag kan gå och titta på. Ja, det ligger bildörrar och grejer här också. Jag bröt benet. Hallå. Många gånger. jag har inte sett hur det ser ut där. Det här ser ju ut som det kommer från typ 50-talet, den här bilen. I wouldn't know, but I would guess it. Eller kanske 60-talet, jag vet inte. Ja, men det är säkert 50-60 det här. Du har ju soffan där bak. Jag såg någonting litet springa här, sen hörde jag ljud här. Men undrar om det var en liten mus eller någonting som sprang. Han sprang här, så sprang han in här. Alltså. Jag var mer concerned över vad det ljudet var. Där. Ja. Kanske en hackspett. Knakande trä. Vad fan ska vi knaka trä just nu? Vind. Det är knappt någon vind. Här nere. Där uppe har vi jättemycket vind. Mm, det är inte just nu. Det är knappt lite som träden rör sig. Nej, nästa I think it's a ghost. Ja. Det är säkert en hacksmätt här. Vill du ha vajer? Hä? Vill du ha vajer? Ja, just den här vajern vill jag ha. Ja. Och då är det bara klart. Nice. Jaha, nej det här kan vi väl skippa. Men det såg ut som det var lite trevligare att gå här. Det kan vi väl göra. Jag antar att vi börjar närma oss sjön igen. Det känns som det. Jag tycker jag ser andra sidan genom träden. Ja.
Det är kanske där den här stigen som vi gav upp på leder till. Är det här stället? Ja. Vajrar? Ja, det har väl varit stängt förr. Jag tänker gå och titta åt det här hållet. Jag tänker gå och titta här. Om jag dör. Ja, är det filmat, så det är lugnt. Bra. Många ljud. Bra. Jag har en till brorsa, så det är lugnt. Åh, det där var mörkt. Så. Så glad att du är så concerned över mitt liv liksom. Natural. Så länge ut. Eller vad det lät då? Var det en sten? Vänta, men du gör någonting. Så, här. Hand. This bad boy. Ja, send it. Kan du se ner? Ja, precis. Men jag tror inte kameran kan se ner. Är det djup? Det är, ska vi säga att det är typ en 40. Oh my god. Jag tror det är en 30 gruva där. Yeah. Har du med dig cyklope? Kan du se långt ner? Jag skulle gissa på att det är typ 30 meter ner i alla fall. Okay. Sen hur långt det är ner till grunden, det var en annan. I vattnet liksom. Ja, fan vad coolt. Där inne liksom. Jag tycker att det är så ballt ut när vattnet blir blått. Ja. Det blir snyggt. Ja. Vänta, Tommy. Den här leder nog bara tillbaka till de andra byggnaderna. Ska vi gå tillbaka då? Ja, oh, thanks bud. Det är lugnt. Din tur. Så, thank you. Oh, yeah. Vi klampar oss efter på V-led. Lite grann så där. Ja. Fortsätter in liksom. Jag går runt.
Det där var ju ganska snyggt faktiskt. Hur det här ramlar ner. Sitter vi in till höger någonstans? Jo, där är byggnaden till höger. Ja. Tänk ta kort på den där bilen. Damn, Daniel. Ja. Ja. Ja, jag fick den i nylle. Det känns som... borde gå tillbaka till vägen. Vad tror du? Ja. Ja, titta vad som händer. Kan inte gå någon mer än vilse.